Jag minns den här gången väldigt tydligt. Vi var ute och cyklade ett gäng en sån här ljummen sommarkväll och vi låg 2 par. Och plötsligt så kommer det en bil i full hastighet och kör om alldeles för nära. Jag tappar balansen och faller inåt klungan. Och som tur är så lyckas jag rädda upp situationen och inget allvarligt hände den gången. Nu gör vi vägarna säkrare tillsammans. Du Tobias, jag är cyklist och bilist och det är du också. Yes, och vi tänkte dela med oss av lite tips för att göra vägen lite säkrare för både bilister och cyklister. Och hur man enkelt kan minska friktionen på vägen och öka samspelet. En av de mest otäcka grejerna jag vet som cyklist det är att bli omkörd av en bil som går alldeles för nära. Ja, och jag tror inte att bilisten alltid är medveten om att de kör så nära. Jag är ganska övertygad om att man inte har koll på hur små marginalerna kan vara för cyklister och hur oskyddade vi är. Vi cyklister vi kan faktiskt åka ut för att vi behöver flytta på vår linje. Och, det kan komma en grop, vi kan få kastvindar, så därför behöver man ha lite avstånd. Ja, och som ett riktmärke tycker vi att det är 1,5 meter är absolut det minsta man ska hålla ut från ett cyklande ekipage. En annan sak som jag kan tycka är lite otäckt är när jag är bilförare och inte ser cyklisterna på vägen. Nej, att ha svarta cykelkläder kanske inte är det smartaste ur den aspekten, men det är jävligt snyggt. Ja, det är bättre att ha en signalfärg. Ja, signalfärg, lite bättre att plocka upp. Och samtidigt om man har lampor på cykeln så är det jättebra att använda dem dagtid också. Och det har jag börjat med nu. Alltså jag kör alltid med baklampan på, även i dagsljus, för att synas. När man är ute och cyklar själv så är det jättevanligt att man tar med sig lite sällskap i form av att man lyssnar på en podd eller lyssnar på musik, det vill säga att man har öronsnäckor i öronen. Och där tycker jag att man ska vara väldigt observant på att inte ha för hög volym. Inte lyssna på musik. Nej, och ska du lyssna på någonting så kan du plocka ur ena öronsnäckan ur örat för att ha bättre koll på din omgivning. Som att en bil kommer där bak. Där bak. En annan sak jag tänkte vi skulle prata om är varför vi ibland cyklar 2 i bredd. Jag vet att det kan vara en liten het potatis, så jag tänkte vi skulle berätta om varför vi gör det. En av anledningarna är ju att cykling är en liten social sport. Det är faktiskt väldigt trevligt att sitta och prata med den du cyklar med och se den personen lite då och då. Och sen tanken är också att vi tar lite mindre plats på vägbanan. Ja. För vi blir inte en lång svans. Nej, så du får kortare omkörningssträcka och kortare omkörningstid. Och sen kan man också göra så här, är man väldigt många cyklister och man ser att det bygger upp en kö bakom, då kan man faktiskt stanna en liten stund och släppa förbi bilarna och sen kan alla köra på. En annan viktig grej tycker jag är att både cyklister och bilister kan tacka varandra lite grann. Det är någonting vi är sjukt dåliga på. Så fort någon gör någonting bra, tacka istället för att bli arg när någon gör någonting dåligt. En annan grej jag tänker på är ju som cyklist, är du på landsvägen, tänk att du är en bil. Ska du svänga vänster, då ska du signalera. Ska du svänga höger, ska du signalera. Och medvetet ta plats på vägbanan. För det tycker jag också gör mig säkrare och jag känner att det gör mina bilister runt omkring mig säkrare när jag till exempel ska över till en annan fil och svänga över. Att jag verkligen tar plats och placerar mig precis som en bil ska göra. Ja. Bra. Toppen. Då kör vi säkert. Oj, säkert. Säkert, ja.